fortfarande komma ihåg hur ohyggligt rädd jag blev. Då låg det en ung kvinna där. Hon hade ett lakan över sig och sen, men ansiktet låg fritt. Och jag gick runt henne och tittade på henne. Och då hade de inte slutit hennes ögon helt. Mm. Utan jag upptäckte plötsligt att hon tittade på mig. Och jag stod och skrek och hamrade på den där dörren. Och så kom det någon och öppnade så småningom. Men det är faktiskt en dröm som jag fortfarande ibland har. Jag brukar ibland åka upp till Uppsala och gå där. Mormor bodde i en stor våning och så hade hon den här gamla hushållerskan som heter fröken Nilsson, men vi barn kallade henne för Lalla. Och det var bara de två. Och jag älskade att vara hos mormor. Jag älskade den där stora gammaldags våningen som hade så mycket, som var så hemlighetsfull. Mormors våning är nog delvis överflyttad till Fanny Alexander. Alexander? Hur är det? Vill du att vi ska spela lite kort före middagen? Mormor tyckte det var roligt att gå på bio. Hon var oerhört road av att gå på bio. Mormor hade alltid pampuscher. Och mormor tyckte inte om kärleksscener. Vilket, där hade vi helt avvikande uppfattningar. För jag älskade de här kärleksscenerna. Så mormor började alltid gnida med sina pampuscher, vilket resulterade i ett gnisslande ljud. Och då, på den tiden var det ju stumfilm. Det var ju en pianist eller en liten orkester som satt framme vid duken och spelade. Och jag tyckte att de där gnisslande pampuscherna, det hördes i hela bion. Jag var jättegenerad alltså. Och fick inte avnjuta de här kärleksscenerna då riktigt som jag önskade mig. Innan jag ska somna ibland så går jag omkring i mormors våning. Och jag kan precis erinra mig var möblerna stod, hur tavlorna såg ut, var klockorna stod eller hängde, hur mattorna såg ut, hur de luktade, hur man gick från det ena rummet till det andra. Det är en sorts liten sömnritual som kan vara, den kan vara väldigt fin att ha. Och jag har fortfarande absolut direkta förbindelser med min allra tidigaste barndom. Det är väl därför jag leker, antar jag, fortfarande. Det är ju, jag menar, det här med mitt yrke, det är ju någon sorts lek. Berätta om dina första intryck av Fårö. Det var ju då 1960 eller 61, jag kommer inte ihåg. Men jag kommer ihåg då när jag steg ur bilen och såg mig omkring. Så upplevde jag någonting som var väldigt speciellt. Nämligen en sorts
märkvärdig hemkänsla. Människor här behandlar mig väldigt väl. Jag behöver inte känna mig som en utsocknös. Och dessutom så är de ytterligt hänsynsfulla och respekterar i rätt hög grad det här mitt behov av att vara ensam. Så att folk kommer och frågar dem var Ingmar Bergman bor. Så har de aldrig en aning om det. Vart har du tagit oss nu? Ja, det är till en som vi tyckte redan då väldigt magisk plats. Och den har förblivit det för mig. Men plötsligt stod vi här och så bestämde vi oss för att det var här som vi skulle spela in Persona. Här och ingen annanstans. Och vi ser här hela vägen. Och sen så fortsatte vi upp här. Och så var det ju den här märkvärdiga närheten till havet som naturligtvis då för ljudet var väldigt störande emellan. Men för skådespelarna och för mig var det väldigt suggestivt. Mm. Och det här var innan du blev Fårebo själv som ni spelade in den här filmen? Oh ja, det var 1960. Nej. 5, tror jag. Jo. 64, 65. Ja. 65 var det nog. Mm. Och då hade jag nog bestämt mig för att jag skulle bo på Fårö och leva resten av mitt liv på Fårö. Och jag kommer ihåg att här just så sa jag till Sven Nyqvist och fotografen, så sa jag det att det är här jag ska bo. Och då sa han, nej men vänta lite, sa han. Det finns en plats några hundra meter söderut härifrån. Vi ska gå dit och titta. Så gick vi dit på kvällen. Fortsättning följer. Det är så fantastiskt att se flickorna här. Mm. De är ju så unga. Det är Bibi Andersson och Liv Ullmann. Och vad händer mellan dessa två dagar? Det är förborgat. Mycket hemligt, förstår du. Det är mycket spännande. De är ju ganska lika varandra. Använder du det i filmen också? Ja, det stämmer. Uppslaget till det hela kom faktiskt till mig genom det att jag såg ett fotografi av flickorna. Där de satt bredvid varandra och solade sig. Och då tänkte jag det, att det här var ju väldans intressant. Persona tycker jag är bra. Mm. Den är jag väldigt glad över att jag har fått göra. Sen kan man inte låta bli undra när man ser er tre sitta på den där bilden. Om man vet att du några år tidigare hade levt med Bibi Andersson som sitter till vänster. Mm. Och så går du ut från den här filminspelningen och då lever du med Liv som sitter till höger. Ja. Vad betyder sånt? Hur går det till och vad betyder det för filminspelningen? Det är... Nej, men... har du svara på den frågan om du kan? Ja, jag kan ju inte säga att jag fortfarande var ung och oerfaren när jag gjorde den där.